City Hall Station i Seoul. Vänta på att ta tunnelbanan en station till Seoul Station. Jag ska träffa min biologiska mamma för första gången på 25 år. Jag tror jag behöver köpa en kaffe och samla mig lite inför resan. Jag har varit nervös ännu sedan jag fick reda på det här för några dagar sedan. På stationen så står min biologiska bror och väntar på mig. Så nervös som jag är nu vet jag aldrig om jag har varit. Nu ska jag snart vara vid utgången här, tror jag. Nu är det dags alltså. Nu ska jag träffa min biologiska mamma. Djupa andetag. Jag tappar till. Jag kan inte bli mer redo. Nu är det dags. Hon öppnar dörren. Och in går jag.